Ja, då är det dags för Ozone 2. Våran mastodontpelare här, Sun Daisy, är klar. Vi har uppgraderat pinnarna till Iron. Så nu dör grejerna där inne. De här funkar inte riktigt som jag ville. Jag hamnar här i alla fall. Men vi har väldigt mycket grejer nu. Which is nice. Så att vi kan börja fundera på andra saker. Den här byggde ut, men den är alldeles för långsam. Går skit lång tid. Så här vet jag inte. Nu får vi se vad vi använder den till. Där borta. It's John Cena! Sa den och så sprängdes allting. Ja, så jag orkar inte bygga upp den här. För jag behöver inte göra den här. Men det vi däremot ska göra. Jag har siftat lite... sådana här, så vi får redstone. Jag vet inte riktigt om jag fick någon redstone. Där, 26. Plattor får vi räcka så länge, så vi gör så här. Jag orkar inte hålla på och sifta det länge. Så, kom bort den. Blopp. Det vi ska göra nu är öppna några grejer som är klara. Ganska många faktiskt. Första är mobfarm. Vi har dödat alla de där. Nice. Den andra är blubbertub. Jag har gjort en sån här auto tool station. Den står där. Sen har vi gjort en Tinkers. Vitt. Vad är det för någonting? Iron Pipe. Ja, tack. Sen har vi gjort en Gears. Sen är det inte med. Men däremot här gammal så var två stycken klara. Wooden Spikes. Och Iron Spikes. Så ska vi bara göra Gold och så ska vi lite Trash Cans. Men inte riktigt nu. Om vi går in på alfa igen. Den där behöver man massa läder som inte jag har. Den där verkar jättejobbig. Så att de här ska vi fixa. Kanske inte i det här avsnittet, men vi ska fixa dem i alla fall. Utan det vi vill ha i den här, det är den där. Rubber sapling. Men innan dess så ska vi öppna de här grejerna som vi precis har fått. Kanske inte chance cubes, men däremot så ska vi öppna 3 stycken basic reward bags. Och då fick vi en basic bin. Vilken till. Och vi fick en quantum entropy accelerator. What the? Converts matter to a little bit of energy. Det kanske var bra. Vad ska vi måste ha en junk chest. Det där ser ut som en junk chest. Men den... den innehöll massa grejer. Och just det som också händer är oerhört enerverande. Och det är att det spånas de här zombies. Även fast allting är upplyst så spånas de. Jag har inte riktigt kommit till botten med det. Men det är lite ännu. Skit i det. Ore processing upgrade. Nämen. Cobblestone framework. Creates cobblestone from energy. Can be upgraded with alloy smelters, sag mills and crafted to produce different materials. Okay. De är inte så här 100% bra de här grejerna. Men visst. De här ska jag säga, de är rätt coola. Hur gör man en jukebox? Jukebox. Man behöver en diamant till det. Det kanske är lite väl. Vi får göra det sen. För att de har ändrat på musiken. De är riktigt bra, tror jag. Okej, ska vi ta och öppna lite lootbags? Det kan vara kul. Det man också kan göra är att man kan ta 4 stycken epics och göra om till en legendary om man vill. Men det vill vi inte. För vi behöver... Hopp! Mega rubber sapling. Jag tror inte riktigt vi ska öppna den. För ser ni här? Jag öppnade en legendary och fick en iron chestplate. Så att jag offrade 4 epic loot packs för en jäkla iron chestplate. Så det är också en anledning till att man inte gör så. Men jag fick 2. Okej. Okay. Fråga mig inte varför. Rare. Vart en chestplate till? Okej, jag kan dupa... What? Och nu försvann han. Är det... Okej. I'm relogging.
Ah, Jesus. Tillbaka. Kan det funka nu då? Snälla, please. Inga dumheter här nu. Jag vill inte ha några fler. Ah, titta. Oh, en bucket. Nice. Det är lite buggig den här modden faktiskt. Coal och ett ender. Sen har vi... Nej, just det. Man kan göra så här. Det kanske funkar bättre. Om vi tar... Vi tar en kista. Så. Och så gör vi om den till... Nej, det kunde vi inte. Vi har inte tillräckligt med iron. Därför att om man ställer ut en kista så här. Boop, och sen så högerklickar man med rare lootbaggen på den. Så försvinner den bara. Ah, sorry. Man skift högerklicka. Då slänger det in allting i den där. Så att om vi gör så här. Så. Då ska vi se. Den där är bra. Den där är bra. De här är säkert också bra. White Stone vet inte vad det är. Okej, resten var ju ganska tråkiga. Okej, sånt. Slänger vi in dem där. Sen så hade vi lite lootbags här, va? Jajamän, vi tar med Legendary och Epic kan vi ta öppna. Men då är den här full. Ja, tillbaka. Min inspelning kraschade lite här, så ni missade det här. Jag öppnade lite fler lootbags, men det är bara skräp allting. Ingenting som vi har någon nytta av. Ja, den där då. Lyssna, ja. Så att, ja. Ja. Lite grej. Lite mer chance cubes. Så att vi skiter dem så länge. De är tråkiga. Men vad har vi här i då? Vad är liksom nästa grej? Jo, det var den där. Vi ska ha rubber sapling. Och nu har jag faktiskt sån här. Rubber tree seeds. Jag är inte helt säker på om det är det vi ska ha. Men vi ska testa. Var har vi? Här har vi dirt. Jag vet inte om man planterar den eller om man gör något annat med. Eller tar man en... Nej, jag har ingen aning. Vänta, Vi måste ha sådana där. För om vi nu smackar upp den här där. Poink. Och sen så gör vi så. Och så gör vi... Okej. Okay. Ja, det var så enkelt. Tack för det. Då har vi dem. Nu har vi den. Och så gör vi så. Claim reward. Nice. Det var mycket vi klarar helt plötsligt. Då har vi lava. Vi har burning power. Survivalist generators. De måste man ha för att kunna göra dem där. Sen så har vi Iron Furnace, gjorde vi en. För att kunna göra någon av de här grejerna. Jag tror det var en sån där. Sen så... Gjorde vi en sån där. Cobble Generator. Diamond Wall. Nice. Sen har vi sivat fram massa grejer. Nice. De där har vi aldrig försökt oss på. Det kanske vi ska då göra. Gold chest upgrade är inte riktigt aktuellt därför att vi har bara 12 guldtackor. Är du? Men du är tom. Okej. Okay. Det där är ju inte bra. Det är massa värdefull tid går till spillo här nu. När den inte arbetar så som den ska. Så därför gör vi en sån. Sen så gör vi en sån. Sen så gör vi en sån. Gör vi det, va? Och sen så slänger vi in det i den där sättet. Plupp, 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 plupp. Coolt. Rubber saplings kan vi slänga in där. De har ingen användning för just nu. Så tittar vi i boka. Nej, vi öppnar en reward bag. Vad är det för sort? Oh, det är en greater. Structure generators. Small wizard towered ruins. What the?
Wow! Coolt! Aj, inte alls coolt. Vad fan? Det får man inte göra. Jag gillar mig. Vad fruktansvärt och osympatiskt gjort. Vad lurar sådär. Herregud, jag hade kunnat dött. Ja. Ja, finns det någonting? Nej, det gör det inte. Jo, där. Blopp. Finns det någonting jag kan dö av här? Det gör säkert. Nej, det gör det inte. Det här är också illusionary block. Ja, det är det. Det verkar vara tråkigt lite tomt. Men okej, okay, coolt att vi fick fram den. Ah, vänta nu. Det var inte så coolt förresten. Aj. Det kan ju spåna vad som helst. Det här en liten blood moon på det här så. Ska vi nog kunna få lite roligt. Så. Wait, what? Ah, där. Klättra upp. Den kommer inte upp. Åh, tänk om... Tänk om... Det här kanske räcker. Vad vet jag? Nu har vi otur så spånar det skit där uppe. Ja, det gör det. Ser ni där uppe? Prutt också. Ja, vi får fixa det sen. Frågan är... om man kan använda de här upright spikes i en sån här... Vad är som hänt nu då? Är det fullt eller? Ja, det är det. Oh my god. Det är verkligen fullt. Där kan vi ta också. Vad är det mer vi kan ta? Vi kan ta sådana där. Sen kan vi ta sådana där. Och de där. Och de. Resten skiter vi. Resten är ointressant va? Jaha, men den där Wizard Tower, det var lite coolt. Kanske inte onödigt att ställa den där precis, men... Ja, nu gjorde vi det. Bort med de här grejerna. Så öppnar vi lite good reward bags. Ball of moss. Cloud in the bottom. Oh, nice. Smashing rock. Right click to throw. This will turn cobblestone into gravel, gravel into sand, etc. on impact. Cool, det var ett häftigt faktiskt. Walrus. Och en meteorite cob. Oh, den där behöver jag verkligen. Lite sarkastiskt där kanske. Eller så behöver jag den, vad vet jag. Och sen så har vi två stycken. Basic. Tack. Oh! Nej men! En sån vill jag ju ha. Häftigt. Var ställer vi den? Vi säljer den där. Och var är skivan? Var är skivan? Där är den. Coolt. Kanske en smula högt bara. Music jukebox. Ja, lika högt ändå. Spännande musik. Här är vi en till. OG Titans Remix. Holy crap, vilken musikvolym det var. Dun, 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 dun. Oh, coolt. Får väl en copyright strike antar jag. Gold to diamond. Alltså det var ju helt sjukt hög volym på den här. Det går inte att ha som bakgrundsmusik om det är så högt. Det blir man ju galen.
Då ska vi se. Jag tror att vi har lite guld där. Det är jäkligt bra. Och sen tror jag... Nej, tror jag inte alls. Tror att vi hittar lite guld i de här också. Fyra stycken. Så, men ett ögonblick bara. Tillbaka. Då ska vi se. Om vi ska ta och hitta den. Frågan är om vi ska göra den där. Eller den där. Jag har ju hittat det mesta. Wow, wow, wow. Det mesta guldet här. Herre, där fanns det ingen. Där fanns lite. Ja, vi kan göra så. Gör vi så. Järn har vi där, så det är så härliga till. Men vi slänger in dem där. Och så tar vi dem där. Guld och järn blir väl ingenting, va? Det vore ju jäkligt tråkigt om det blev så. Så, och så ska jag bara klicka där. Och där. Där jobbar det på. Där jobbar det på. Och där jobbar det på. Perfekt. Finns det några mer? Här har vi guldtacka. Nice. Rich. Ingenting annat som kan göra sånt till guld. Där har vi tre guldtackor. Perfekt. Det har vi ju så räcker det. Då skulle vi kunna göra... vi tar och gör så här. Nej, så. Oj, what? Så, vi gör den. Nu är den klar, för då får vi nämligen en sån där gold och diamond. Och det är ju super nice. För då kan vi, frågan är. Jag vet inte, men vi kör så här. Uppgraderar den. Och så uppgraderar vi den igen. Så har vi i alla fall lite nytta av det där. Ja, men det kan bli coolt. Så. Där. String 14. Jag vet inte om det är det bästa frågan. Om vi ska ha dem där kanske. Så. För de kommer väldigt mycket av. Så ska vi se här. Ball of moss. This will turn cobblestone to moss stone on impact. Perfect. Nej, vi behöver lite mer sådana där dirt chest. Repair på olika verktyg. Ah, det spånas skit där borta. Det är inte bra alls. Skulle verkligen bara fixa till det där. Ah, men vi får se hur vi gör. Och precis stannar de där borta. Vi gör så här. Vi tar och öppnar de här. Ser om det finns några coola grejer. Ender lilies, perfekt. Ender pearl är bra. Jailer safari net, not so much. Lite sånt där. Mega rubber sapling kanske vi ska ta lite försiktig med. Lite lapis, lite redstone. Ja, men det var väl så här halvbra, va? Kan man göra någonting med svärden? Ska man kunna smälta ner dem på något vis? Oh, där är diamanter. Skitsamma. Nu kollar vi boken. Och då ser vi Gotta Go Deeper. Oh, vi ska till Nether. Obsidian och Flint and Steel. Vi måste ha lite Fortune Upgrade och Speed Upgrade för att komma vidare till nästa. Och då får vi sådana också. Det i och för sig skulle kunna vara värt det. Men jag har för mig att de där kräver några fruktansvärda mängder grejer. Ja, kanske inte. Elektrum, det är ju den där blitzpowder som kan vara lite småjobbig, va? Nej. Eller ja, för kolla här nu. Då måste man ha redstone på ett sand som blir den där. Men för att göra en fluid transposer. Transposer, så behöver man en sån här. Och den kommer ni ihåg. Då klävde ett assembly table. Och för att göra ett assembly table. Vad behövdes det? Då behöver en QED.
Och får göra en QED. Så behöver vi Ender Infused Diamonds. Diamonds. Burnt Quartz. Eye of Ender. Vi behöver... Men vänta, Blaze Powder har vi mycket av. Så det är bra. Då ska vi göra så här. Då ska vi ta... Vi har bara en. Eine kleine little pearl. Har vi någon sand? Nej, vi har en jäkla massa dust. Där har vi sand. För vi behöver fler. Jag skulle behöva... Så mycket sand att... vi kan göra en... vad heter det? Sandstone. Var tog... Alltså, tog slut. Oh. Finns det grejer här? Sticks and stones. De... Perfekt. För då kan vi nämligen göra en stone. Varför försvann inte du för? Va? Så. Jo, för då kan vi göra en stone och då kan vi sätta igång med Ender Lilies. Nej! Åh! Det här var för snabb. Det här var jag väldigt mycket för snabb. Nu gör vi om ett. Gravel. Woho, sluta lagga nu. Gravel. Och sand. Det där är riktigt smidigt sätt att få jäkla massa sand. Vi lägger de där, där och den där. Och så de där, så. Och så gör vi. Vi kan bara göra en. Har vi en sån där? Ja, det har vi. Bra, då ska vi se. 16 guld. Är ett block. Eller är det två block? 8. Nej, det är 9 varje block. Så då är det bara 7 kvar. En. 2. 3. Jag håller koll på pärlan där, bara så att inte den åker ner här och misstag. En till hinner jag. Så, nu är pärlan klar. Lägger vi den där. Sandstone lägger vi där. Och så flippar vi över den där. Vad tänkte jag? Så, då har vi en stone. Var ska vi ha... Alltså, det spelar egentligen ingen roll, för vi kommer ju flytta på... kommer ju flytta på allting så småningom i alla fall. Men här borta är ju farmområdet, så vi tar här borta då. Då kommer det vara farm där, farm där, farm där. Vi sätter den här då så länge. Så. Är det redan fullt där? Nej, men den fångar inte upp det som är där inne. Skitsam. Så. Vi kommer behöva jättemycket såna här pärlor. Så. Kan det vara så att vi har fler pärlor? Där har vi en pärla till. Där har vi ingen. Ender Pearl Dust. Kanske man kan ha pärlor av. Ja, en kan göra. Det är coolt. Så det betyder att vi kan göra två till. Så i med dem där. Perfekt. Så har vi två guld. Den där som vi kan peta ut. Det kommer att bli riktigt bra. Så. Då ska vi se. Då kan vi nämligen ta och... Repeatable quest. Eller vad den där är.
Och den där var inte klar. Ja, den är bara completed, det var inte repeatable. Okej. Vad är det här då? Topiary grass, blueberry bush, bluegrass och what? Grow this, then make juice out of them will keep you from going hungry. Well, until you... Grow this. Topiary grass, vad är det för någonting? Topiary. Okej, okay, det är bara... En dirt och lite seeds. Okej. Okay. Intressant. Blueberry bush, den kan vi få från sivning. Bluegrass, vad är det då? Bluegrass? Nej. Ja, då färgar man den. Okej. Okay. Ja, easy enough. Och sen den där. Autumnal. Auto. Ja, då ska man röra. Okej. Okay. Coolt. Då ska vi se. Då borde de här vara klara nu, va? Yes. Då ska vi bara ha två stycken sandstone. En där och en där. Blup, blup. Nice. Så var det väl någon av de här, va? Där är fem stycken. Kom igen. Ta den. Vart var vägen? Det är pium pium. Perfekt. Så gör vi så där också bara för att bli av med dem där. Så. Siden. Ja, visst det. Vi måste göra lite seed och sånt också. Då ska vi se. Iron Furnace är klar. Golden Furnace inte riktigt. Men den skulle vi kunna göra, va? Gold. Ja, det är en Iron Furnace runt med guld. Borde vi kunna göra. Vi tar den där. En sån. Då får vi såna och såna. Och så ska vi säkert ha en Furnace bara. Så. Så gör vi så. Och så. Coolt. Då tycker jag att vi ska... Vad ska vi göra med den igen? Jag vet inte riktigt vad det är vi ska... Smälta, men det är väl en del. Vi smälter det mesta där borta. Men den här... Oh, här händer en grej. Vad kan... Ah, den kan uppgraderas. Ah, coolt. Det är ju ballt. Har vi den? Fick vi inte mycket för. Här har vi upgrades. BFSU. Better Furnace Electric Heat Source. Package och Storage. Och då får vi Color Upgrade. Wow. Och så kan man få den av en RF istället. Okej, okay, nice. Här har vi en Diamond Furnace. Där vill man nog inte ens veta hur man gör, va? Fyra diamanter. Jag trodde det skulle vara åtta. Fick vi en, jajamän, good reward bag. Viadukt, long range viadukt och long range linking viadukt. Okej, okay, så när man spelare kan åka i. Ja, precis. Transfer players. Så det kan ju vara coolt, det kan ju lätt sig med sen. Blood moon is rising och nu kommer vi dö. Helt klart. Ja, då ska vi se. Vad ska vi ta på då? Vänta, vi ska ju titta här i också. Beta har vi gjort något. Vi har gjort en bok. Seed analyzer. Ja, den gjorde jag där borta. Tack. Sen ska vi göra en passive farm. Create a platform around bla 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 blocks from your base to spawn animals. Vet ni vad? Vi gör... Hur mycket sånt här har vi? Vi har en stack. Det är inte så jättemycket. Men om vi... vad ska vi ta? Ska vi ta och göra det? Frågan är...
Wait a minute. Den går neråt. Det finns massa coola grejer där nere. Det var häftigt faktiskt. Jag hade ingen aning om. Det där måste vi kolla upp. Men inte nu. Nu ska vi göra... Om vi tar här är... Hum. Hur ska vi göra här egentligen? Lite läskigt att det är saker uppe i tornet där. Här kommer en massa maskiner. Ja, vi gör så här. Vad har vi någon? Där har vi en builders. Så går vi hämta lite builderblock här. Wait, jag hör dig. Oh, Jesus. Jag tror han var bakom mig. Finns det risk att de där kommer att trilla ner på mig nu? Det vore ju fett olyckligt. Gjorde det. Så. Så. Där kommer han. Åh oh, nej, det är Bloodborne. Vad håller jag på med? Shit, man kanske ska vara mer försiktig då. Vad säger ni? Oh my god, vad har jag gjort? What have I done? What have I done? Den här svärdet är ju riktigt jäkla uselt. Jesus. Ja, ni ser det. Jag har stängt av att den spränger saker för att jag har varit lite feg. För att eftersom receptet är så jobbiga, så att man bygger värsta maskiner som tar 7 episoder att göra. Och så kommer en creeper och spränger upp den, då hänger jag mig. Så jag valde att stänga av creeper explosions. Eller mob griefing som det heter. Så det får ni leva med. Men det borde inte göra någonting. Så slipper ni se mig göra om saker och ting hela tiden. Men vi måste verkligen lysa upp det där stället. Så vi slipper de här evolved zombies. De är otroligt jobbiga. Oj, de behöver inte mycket mörker för att spåna se. För här är det egentligen upplyst. Men det verkar skita i. Okej, det är ju schysst. Måste bara ha någonting där. Käka. Men vi gör så här. Vi tar de där 58. Så. Är det någonting jag kan fixa innan nästa avsnitt? Så vi slipper sitta och titta på det. Ja, jag kan bygga lite plattform, mer plattform. Lysa upp den så vi kan bygga den här farmen. Cow, sheep, chicken. Oh, vilken vill man ha? Den där är svår. Sen ska jag börja med lite med de här grejerna. Åh, oh, gud vad jobbigt. Ah, känner att det blir mycket grinding. Beta, gamma. De där grejerna. Storage drawer. Har inte jag gjort en sån? Jo, det hade jag. Men vi måste ha en controller och en compacting drawer. Okej. Och sen så måste jag börja med de här grejerna. Ah, där är vi den. QVD. Den ska vi också göra. När vi får lite mer pearls. Men vad bra. Då kör vi så. Låt det här vara. Och sen så ses vi. Oj, ursäkta mig. I nästa. Ha det bra.